Om du vill ha mera liv och mindre grå vardag, då känner du dig hemma i Vasa. I Nordens energihuvudstad finns en konkurrenskraftig arbetsmarknad också för den som vill ha en internationell karriär. Bostadsdrömmarna går att förverkliga och barnfamiljer kan erbjuda språkbad i vår kulturstad. Vår natur är ovanligt fascinerande eftersom Kvarkens skärgård är det enda naturskyddsobjektet i Finland som skyddas av UNESCO. Vasas strömse har blivit en metafor för något som verkligen lyckas. Vi avslöjar gärna vår hemlighet. I Vasa är det lätt att vara lycklig.